hon kom till er, så tittar ni dit. Sen skulle det vara fint barberaren, tror jag. Att det är lite cute att öppna. Mm. Det här är ju ett mästerverk som film, skulle jag säga. Men Chaplin var ju också en teaterman och jobbade med kabaret och varieté. Och jag tycker egentligen att berättelsen lämpar sig bättre för scen än för film, och speciellt idag. För den är väldigt enkel och väldigt teatral och baserad på skådespeleri och slapstick. Så det är givet egentligen att göra det på en scen. Det gör det, sagt! Det gör det!